Ja, då så ska vi komma till ett stycke här som är lite bytt i programmet. Nu står nu någonting annat i ett program. Vi kommer nämligen att spela ett stycke som heter Broadway Showstoppers Overture istället för det som står annonserat. Och ja, det passar ju kvällen till ära, tycker jag. Ni kommer att få lyssna på ett foré av kända låtar som blivit showstoppers på Broadway. Och showstoppers är ju ett sånt här stycke som får så mycket applåder i en show att hela föreställningen stannar upp liksom. Och ni ska få lyssna på sex sådana här kända melodier som är riktiga showstoppers. Det första ni kommer att få höra, detta på ett foré där Everything is Coming, ur musikalen Gypsy från 1959. Och det är en musikal med verklighetsbakgrund som bygger på den legendariska striptease-artisten Gypsy Rose Lees memoir. Och den har också filmatiserats. Sen kommer ni få lyssna på ett stycke som heter People, ganska känt ju, ur musikalen Funny Girl från 1964. Om sångerskan som får ett genombrott på Broadway. Och där Barbra Streisand är ju den som har varit känd för detta. Sen kommer det With a Little Bit of Luck från My Fair Lady från 1956. Den här professorn som försöker att omvandla en arbetarklassflicka till en sofistikerad dam. Och det är faktiskt en av de musikaler som satte rekord när den kom. Den uppsättningen som spelades mest av alla kategorier. Sen kommer det ett stycke som heter On a Clear Day. Från en film som heter On a Clear Day You Can See Forever. Och där var också Barbra Streisand huvudrollsinnehavare. Sen kommer Try to Remember från musikal som heter The Fantastics från 1960. Det handlar om egentligen två affärer som lurar sina barn, Louis och Matt, att bli kära i varandra genom att de låtsas ha en fejl med varandra. Och sen så har vi då slutligen That's Entertainment ur en musikal som, eller en musikalfilm som heter The Bandwagon från 1953. Fred Astaire och Syd Charisse var huvudrollsinnehavare. Då har ni alla, tror jag. Så nu så kör vi igång. Varsågod.